Wait, där är ju en hel... Oh my god. Det var ett tag sedan jag var inne i en sån här. Men här så börjar allt gå ut för. Jag letar efter en heavy core som man behöver för att göra det nya vapnet. Och den har en 2% chans att droppa ur en vault. Och en vault kräver en trail key. Så min jakt på denna heavy core började. Oh my god. Breezen är lite ny uppdaterad. Och just det, de har nya breeze rolls. Vänta, vi kommer till dem snart. Du, hopp... Du, din lilla filur.